Vad tror ni om det? Har ni liksom laddat stämbanden med all kraft i med magstödet? Men jag ska inte säga det som alla sångpedagoger brukar säga när man ska ta i från någonstans. Ja. Då ska ni få höra den. Är det med nu då? Återigen gryr dagen vid en blinka skura. Genom frostigt glas syns solen som en hundra. Ditt hår, det flyter över hela kudden. Vad har jag nu då? Nu tar vi in. Om du var van. Jag ger dig min morgon. Jag ger dig min dag. Åh, vad fint han är. Vårdar vinden börjar svagt där jorden sömmar. Långt bakom ditt öga svimmar vattenströmmar. Du drömmer om något fint. Jag ser små ner. För om du var vaken så skulle jag ge dig allt det där. Mina damer och herrar, Daniel Pettersson. Liten slända spröda vinge, ögat skälver. Solen smälta eget hår, kring pannan väller. Fyr rakt in i solen. Vad har han nu? För om du var vaken så skulle jag ge dig allt det där jag aldrig ger dig. Men du, jag ger dig min morgon. Jag ger dig min dag. Om du var vaken så skulle jag ge dig. Jag ger dig min morgon. Jag ger dig min morgon. Jag ger dig min morgon.